are such a catch. I can't even. Är du lite full? Glenna kom ifrån Gucci. Rise and shine. Första videon på 2019. Och det här är det första videon att jag har släppat till er. Jag hade signat det här. Hi guys! Alla pinnor. För jag som inte kan tänka mig, jag har nästan gått till det till Australien. Vi har lägenhet här. Sundress with you on my arm. Take the coupe out the garage, pull the roof back, just me, you and jämför våra burgare, alltså det här är inte bara mycket softer. Jag ser hur mina lökar är ju skitstora. Oj. Mina lökar är ju inte. Den går inte ens. Jag lörs ju äta det. Det är ju inte burgare från McDonalds, vad fan. Louise har en kille som har det här. Jag skulle säga att de är i ett förhållande, men de säger inte det. Han skulle kunna skaffa barn ett år om det kändes bra i ett förhållande. Alltså om det var ett stället förhållande. Ja, så han skulle kunna skaffa barn ett år. Ja, definitivt. Men det skulle jag också kunna. Jag kan absolut tänka mig barn i snart. Oh my god, what the fuck, Louise? Jag har lite motivation! Var det där? Var det där blod och gel? Nej men sluta! Nej men Sydney. P. Sherman 42 Wallaby Way, Sydney. Under the sea. Darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. Oj, kolla penisen. Nej, kolla penisen. Oj, den parar sig med det. Filmade du penisen? Ja. Jag kommer, sitt bara, jag kommer. I'm here baby. Snälla, den ser jättehungrig ut inne. Du vet, den är pytteliten. Den är jättestor. Oj, nu blev den lite. Fy, försvinn! Vadå, du kan gå den där vägen? Nä! Nä! El djungel och det förfärg. Parkour, motherfucker! Jag har aldrig varit kär i hela mitt liv, på riktigt. Alltså det här är ju liksom en olycklig historia. För att sen åkte jag hem från Sverige och vi bara, när vi skulle säga då, vi bara grät. Det gör så fysiskt ont
att det känns som att någon bara slår en i magen. Alltså det gör så. Gud, vill man... Nej, du får inte göra släpp ljudet, det är inte det. Som 2 sekunder. 30. A full 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. Är du lite full? Va? I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you live. Man ska alltid vara the better person. Absolut. So if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything. Okej, då springer du, så ska jag säga tjoho, tjoho, springer du inte, kom igen då. Så du kommer galning i ballongen. Det är min vlogg. Kul! Det är midsommar! Du är så fin. Nej, men... Jag ser alltid ut, Ina. Vad var det, man? Jag syns inte också. Men gud, vänta, nu drack vi innan ni skålar. Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Kransar. Wow. Oh my. Jo, det är en jordgubbstårta. Jag skulle då göra lashlift och fixa mina ögonbryn och hon vaxar av halva mina bryn. Jag bara tittar i spegeln och bara... Jag ska DM kändisar. Hi Sean. Eller nej, men gud, det är ganska... Hi Sean. Idag ska jag hoppa på trendtåget. Nä. Nä. Jag tycker att det är mysigt att prata under bion. Gimme call och let's go on to the cinema. I got the magic in me. Vem ser ut som ett emo? Du, jag. Jag sitter här med min mamma! I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride. Det vill inte bli någon youtuber i alla fall. Det är väldigt jobbigt. Här är min katt förresten, för er som inte har sett honom. Han heter Sigge. Han ser ut som en liten... Den här kommer ifrån Gucci. Oj, från Gucci. Det gick ju fan. Men jag ska överraska till det. Hon har flyttat till Danmark och pluggar på CBS. Patrick, min bästa killkompis, han bor också i Köpenhamn. Matilda, absolut ingen aning om vad jag kommer. Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Look at that way. Har du trosor? Va? Har du inga trosor? Nej, sätt dig nu så ska jag få lite present. Oh my god, ja! We're blind, I'm a sucker for you. Vill du att jag ska lära dig några danskord som jag lärt mig? Ja. Ligga är bulla. Snopp är tisman. Pungkulor är klunka. Det är det enda jag lärt mig. Tycker du om snygg? Följa. Nej. Här är Tilde, shoppa Holly. Men spara, spara pengar. Jag tycker boken. Det blir bara inte Uber i Danmark. Nej, men den är bara, den hänger, han hänger utanför här i Guinea-bukten. Utanför Nigeria. Utanför Ghana. Oh my god, I miss you so much. Drake, what do you know in Swedish?
Prata lite svenska. Ja, men jag inte. Jag pratar mycket svenska. Alla vet det. So, Louise, are you ready for the Danish guys? I'm ready for the Danish guys. Yeah? Single and ready to mingle? Ready to mingle. You are such a catch. I can't even. Jag går med Patrick. Hejsan. The length different of you guys, it's so funny. Patrick, I opened Patrick. You see, last year when you were in India, me and Tilda were, where were we? We were, Cruella de Vil, and I feel like I was not there. I was in Sydney. Were you? Yeah. You were ninja. I thought I was so sure. You were just hiding all the time. Oh my god, I was so sure you were ninja. Lost my game. I haven't had sex in 2 weeks. Stop watching. My neck is fast. Men jag springer in i fåglarna. Okej, jag tar den. Så still. Och jag får inte. Jag får inte tag i det. Hej. Charlie definierar hur vi mår. Han går över vägen. Han går över vägen på kameran. Ser det fint? Den är bra, man kan filma. Ja. Jättekul. Jag ser inte viewfinder. Nej, okej. Ja, Frida är då halvblind. Välkomna till en ny video. Så det här ser typ ganska naturligt. Ja, det känns inte så här weird eller påtvingad eller att vi gör... Jävlar vad nice! Det var helt snyggt! Ja, till den där alltid. Den där sparar vi till sen. Jag tänkte gå en liten catwalk. Nej, aldrig. Hej allihopa! Välkomna tillbaka! Jag måste bara ta en tryck att min börjare. Jag ska flytta till New York och plugga på Berkeley. Vill ni veta något kul, vänner? Det har löst sig med mitt boende i New York. Det är ju att den har gym, en rooftop. Ja, jag skulle säga att det är det. Och att från mitt fönster i mitt sovrum så ser man ju hela New York. Stop making a fool out of me. Men nu ska vi dra oss mot stan, så ses vi på in. Sorry! Den är fantastiska, den fabulösa, den makalösa Lily Cooks. Hi guys. Min gud. Alltså min gud, alltså hon är min gud. Alltså på gud. På gud är min gud. Alltså varför? Alltså varför? Send love. Peace and love. Kanske är lite för julberoende. We go boogie hoogie hoogie jiggle wiggle and dance like the roof on fire. We go drink drinks and take. Ja men fy fan, det här är anledningen till varför jag inte gör makeup tutorial. I tell him baby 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 I'm on fire. I tell him baby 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 I'm a fireball. I saw I came, I conquered. Or should I say I saw I conquered, I came. This is the... All I want for Christmas is you. Hörrni, 2020 är runt hörnet och jag kommer flytta till New York helt själv. Jag kommer börja på college på Berkeley. Jag kommer få ett helt nytt
liv. Och ni ska fänga med, jag kommer ta med er på hela den här resan. Och jag kommer att filma extremt mycket. Så glöm inte att prenumerera, så ses vi under 2020. Puss.